big bomber! En big bomber! Dansken och femman! Ullen! Femman ligger på mig! Femman ligger på mig! Snäck, snäck! Först andra snäck! Andra snäck! Pudding, for this, and pudding! Fifty snake on! Game. Ow. En och tre! En och tre! Krysse! Jag fyller med pudding, det är det här! Ja! Torske, fiske, steg och bäck! Ja! Öl 2! Fifty snake! Fy fan, jag skvatt. En man!
snaken! Dansken! Dansken går! Treen går! Treen går! Ja, det var fire fine rett I skallen. Jeg så ikke. Det var vondt. Det var bra skutt da. Femmeren!